Frågor som icke bör ställas till erfarenheten. Vad vet vi mer än ingenting? Vad är all kunskap värd, utom luft? Vad är sant i min kärlek när du ej är här? Vilka drömmar kan någonsin bli realistiska? Lämna i någonting kvar av mig utom bestående sanning och allt mänskligt av mig försvinner en slumpartad tillfällighet, en förgänglig förbindelse ett slag i luften, en vindpust av spårlöshet. Bara en alldaglig nonsensström att utraderas direkt liksom sucken av en länge bortglömd förgångenhet. Är då i kärleken mer än det lägsta självbedrägeri? Varför älskar vi, om mig för att bli bedragna? Så frågar man inte min son, ty det finns bara ett svar på sådant, som är den oändliga tystnaden. Älska så länge du kan blott och använd din kärlek till godo, så kanske i bästa fall du kan få ut någon god poesi ur den. Nej, gamle man, du har fel och jag måste få invända, eftersom erfarenheten har fel om den bara får ut poesi. För om någonting är poesi, låg det någonting bakom det. Då var det värt och kan aldrig mer reduceras till någonting mindre än sanningen av dina känslors dynamiskhet av mera universella betydelser än supernovornas samlade kraft. Och vad är då den kraften värd, samtliga novor tillsammans? Precis! Det är just vad jag menar. Ett ögonblick bara av kärlek och den allra kortaste dröm är av större betydelse än någon big bang i allt universum. Ur diktsamlingen Skamliga Skalmar och andra så kallade dikter 2004–2006. Våt tö. Snödroppen ryper av droppar. Mormor är inlagd med dropp. Själv åker man bara på propp man saknar livet stoppar men vad gör det när det töar? Då ser man sig om efter knoppar. Ur snön snödroppen hoppar, Till aldrig att våren floppar. Driftens driftighet. Humorn är billig i drift. Driv med brygheten och fördriv den. Låt drivans blommor smälta ner och dö. Ett kort skratt fördriver döden. Driven galghumor dräper döden med sin dropplighet. Dronten rog och dog bort i drömmar Driven dramatik driver med livet Dra åt skogen alla neddragna mungipor Frintliga rynkor Vad gör detta är skrynkliga när de blott är desto sötare ju mer förtorkade, gamla och skrumpna det är? Försök inte med att det bara är unga som lever ty mognaden tar aldrig slut. Den blott utvecklas i det oändliga. Så om du söker en vän bakom rynkorna och kan själv skäms för sitt skrinkliga yttre förfall så är det inte mer att förakta än gammalt och välagrat vin som med mognad och ålder nu äntligen uppnått sin rätta bouquet. gruvligt gråväder gravarnas gruvliga grogrund gräver sig ner i minnenas dal gräsligt är gräset som växer så svart i den dånande trumhinnans sal man grämer sig nesligt i gråhetens kvart vålnader vrålar i skarornas kör utan tal så dammas man av i dimmornas samfund och inget blir kvar av logikspelets lathund. Kuggade kugghjul, det skär sig ibland. När gråvedrets dimmoln intränger i huvudet så ankar sig tankarna fastnande fram och går ofta i stå eller mal om i ständig repris som en skiva som har hakat upp sig. Då hjälper ens någon hjärnkirurgi allra minst den nog mest effektiva, ren whisky när kugghjulen kuggade kringgår sin rundgång är krogrundan bättre än att i passivitet bara sitta och lyssna på sin egen upphakade grammofonskiva. Kul julstrul. Vad gör det att det bara regnar hela julen? Granen är lika grön och grann och barrar lika förbannat ändå. Vad är en jul utan barr upp i halsen? Tack vare barplockningen varar julen ända fram till midsommar när det äntligen börjar gå mot mörkare tider och lira mot julen. igen. Vad är jul utan julbord varje dag som man får chansen att storkna flera gånger dagligen och anledning till ständiga återvisiter på dass för både munvighetsövningar och bakhåll? Och vad är julefrid och julefröjd utan ordentligt snökaos så att vattnet fryser, strömmen går och bilen står kvaddad av mekaniska köldskador hela julen? När börjar vi äntligen gå mot mörkare tider och juletid igen? Retorisk erotik eller erotisk retorik? Det ena utesluter inte det andra. Även oratorer är verksamma i sängen. Men kan erotik och retorik praktiseras samtidigt? Det kanske inte är att rekommendera. I intima sammanhang blir retoriken tröttsam och partnern blir bombad och plomberad istället för tvärtom. Ingenting är mera outhärligt än monotologi och i sängen är den helt förfelad. Tyvärr är sällskap i sängen utan dialog? Kanske det är klokast att förpassa retoriken till parlament och predikstol och hålla erotiken därifrån. Traumat Anna Lind Den idealiska politikern, alldeles ovanligt klar och klok både som svensk och politiker. En av de ytterst få politiker som med Havel vågade ta ställning mot förtrycket i Tibet. Och kvinna dessutom. Och mor. och vacker, vettlöst mördad av en galning som visste vad han gjorde som visste exakt vem han mördade och som avsåg att mörda henne utan anledning. Man skyller det på hans droger. Han gick på Rohypnol och andra gifter som läkare skrivit ut åt honom för att de inte ville hjälpa honom. Ett isolerat invandrarbarn utan rötter förgiftad av ett distanserat samhälle som man sökte hämnd på inom dess mest oskyldiga människa. Bara en bar barbar! Bar. Gräm dig, du grove grobian, till granateplets grenars gränslösa gränsland grusar gruvligen grävlingens gryts alla gruvgångar, så grevens greveost blir gravad med gröten. Upprinnelsen till detta nonsens var lettna nyss bar barbar, bar där Barbara bar, bar, bar hand på bartänden till men för all menighets meningslöshets mesta menstruationer. Så menade mesen i menlöshetens mentalitetsträsk ett obotligt bottennapp till båtnad för bodens bottiner där allting, liksom i lättna nyss Bar Bar Bar, gick Drömmande drönare. Den som sover syndar inte. Den som drömmer syndar inte. Många människor är bara snälla när de sover. Hur är det då med drönares drömskhet? Det häcklas för sin lättja. Det utdöms som parasiter. Men faktum är att det syndar inte. Och det är inget fel på deras drömmar. Om dem kan det rent av sägas att det inte bara är snälla när det sover? Symptomet. Vaknar du varje morgon i kallsvett med allt ogjort som din första tanke allt vad du inte hunnit med och måste göra? Kastar du i dig frukosten med kaffet så svart som möjligt och helst inget annat? Är ditt skrivbord mer belamrat än naturen med alla vinterns drivor? Blir du aldrig av med pappersögarna men ser dem bara växa ju mer du försöker åtgärda dem? Hinner du inte med lunchen? Är det enda som får dig att klara eftermiddagen, kaffepausen klockan tre med ännu svartare kaffe? Ser du följaktligen allting i svart? Hinner du inte med nånting? Har du därför ständigt dåligt samvete? Kan du inte sova utan mera kaffe? Sover du dåligt? Då är du inte mer än normal och har samma symptom som de flesta i västvärlden, den gurumliga stressen, hela västvärldens dödligaste sjukdom och den mest utbredda. Grått nytt hår. Man får vara glad om man har något strå kvar överhuvudtaget. Kalufsen är det inte mycket bevänt med längre. Somliga roar sig med att polera och finslipa flinten medan kippans ursprungliga syfte var att skydda flinten mot solbränna. Men varför blir det aldrig någon flint på hakan eller läppen? Till och med vissa damer blir aldrig av med sina mustascher. Låt håret växa så länge det går. Vad gör det om det grånar eller vitnar så länge du ännu har hår? Pratmakarlådan. Vem pratar mest och bäst? Politiker har monopol på gamet men pratar sämst om man får tro på vad de säger för de snackar mest ju bara skit, mest om varandra. Och vem kan stoppa dem? Det gäller ju i vår demokrati att vi har yttrandefrihet med dock ett undantag. Allenast kungen får ej säga vad han vill. Och Om man gör det, missförstås det av politikerna och görs det om till motsatsen av vad han menade. Alltså, Allenast munväders politiker har yttrandefrihet. Har man andra åsikter än dem, så bör man hålla käften särskilt om man vågar säga vad man tycker. Det våldtagna barnet. Skriet tränger inte fram. Man är begraven levande och skriet kvävs i mörkret av likiltighetens svarta övermakt Mer fasaväckande än någon levande tortyr som reducerar en till mördad tystnad utan rätt och talan, utan människovärde utan något annat än en evig skräck som följeslagare mer mörk än natten varje dag, som släcker dagens ljus ersätter det med vanmakt och paralysera livet dödar allt livstecken, dömer dig till evig kronisk hopplös ensamhet med döden som det enda kvar att hoppas på som en befrielse ur livets värsta fälla att berövas livet men likväl få ha det kvar men utan att det mer får leva Det ihjäl amerikaniserade samhället. Inte konstigt att samhället är så sjukt när det är så amerikaniserat. Snart blir det väl lag på att man inte får äta annan mat än hamburgare. och Coca-Cola. Snart får man väl inte lov att köpa och lyssna på annan musik än hårdrock. Snart får man väl inte lov att tala engelska mera utom med amerikansk accent. Snart får det väl bara visas filmer med bara våld och sex på amerikanska. Snart blir väl höghus och skyskrapor den enda tillåtna standardbyggnaderna då det ändå tränger ut alla andra av kommersiella skäl. Läs kommersialisering för amerikanisering. Det är samma sak. Där den högsta lagen är att penningen är viktigare än människan Vilket medför att kultur får icke finnas om den icke är lönsam. Våldets slagkraft har företräde framför skönhetens mjukhet. Musikens volym är viktigare än dess skönhet, då volymen ändå dränker skönheten. Och Smak, kunskap, estetik och normer är utan talan i samhället då det bara är teoretiska begrepp utan kommersiell gångbarhet. Inte konstigt då att folk blir fyllon och narkomaner, psykiskt sjuka då det hela livet utsätts för massmedial hjärntvätt av bara fulhet, hårdhet och skadlighet. Inte konstigt då att hela världen gör uppror mot globaliseringen då ju hela naturen tycks göra uppror mot hela mänskligheten.